Joakim och Magnus testar. Finns det någon låt? Blås. Blåsa. Blås. Blåsa, blåsa. Blåsa, blås, blåsa. Ta ett blås. Det är alltså en blandning av med lite smak av konjak. Trestjärnig blossa glögg, starkvinsglögg, spetsad med konjak. Så oj, 21% i. Herregud. Up yours. Up yours. Jo, men det känns. Det är också det smakar glögg och sen så är det alltså, men det är inte smak. Ja, den är eftersmak, men den är väldigt, för att vara konjak så är det väldigt rund eftersmak. Ja. Eller hur? Det är uppe i näsan i slutet liksom. Mm. Har ni något uppe i näsan? Har ni något uppe i näsan? Joakim och Magnus testar.